Fortsatt i väldigt bra fart framme på två Ikaros di Quattro som har kommit till varvet. Har gjort det på 14,2. Sakta men säkert fram här då, först i andra spår inför slutrundan, tar sig Kristoffer Eriksson bakom 11, Capture med sig där bakom. Mark Elias 9, Quiet Wood som följs av nummer 5, Maverick Dream. Sedan 10, Made in Sweden, 14, Hero Boko. Tredje par invändigt, 4, Belsap. Fjärde inner, 8, Vikens Energy. Femte par invändigt till 6, Uddens Intro. När vi är ute på den sista bortre långsidan, allra sist ner i kön, 13, Sheriffen på innerspår. Det är 2 Ikaros di Quattro som fortsatt drar där fram. Attacken kommer från 5 Maverick Dream som är på gång först i tredje spår. Mellan hästar nummer 11 Capture. Där bakom sitter just nu också nummer 9 Quiet Wood fast bakom Capture. När Maverick Dream går en bra långsida. Ut i dennes rygg då också 9 Quiet Wood. Strax upploppsdags, 2 Ikaros di Quattro, 11 så galopperar Maverick Dream i spåren. Först in på upploppet kommer 2 Ikaros di Quattro, har Capture på utsidan. Längst ut i banan så är det nummer 9, Quiet Wood som provar att förbättra sig. Inne på upploppet, 2 Ikaros di Quattro leder, Capture på utsidan. Quiet Wood provar med det, 2 Ikaros di Quattro som alltjämt håller ställningarna invändigt. Vi kommer att få seger för Hans Krebas tillsammans med 2 Ikaros di Quattro. Snygg lunchdubbel, Stefan. 35 gånger fick man på 6-2. Ja, det var jättesnyggt gjort av Hans Kreba. Oj, andfådd. Tänk att du stod på bordet här och dansade segerdans. Ja, jag jobbar i det. Jag älskar när jag får rätt för en gångs skull. Men det var kul för Hans Kreba med den här Timoko-hästen. Och det är faktiskt Rickard Westervink som äger den här, som äger Timoko. Så det måste kännas kul för Hans Kreba som har flyttat till Kalmar nu, fått ett uppryckning. Och hästarna går bättre och bättre. Och det här var en riktigt vältränad, bra häst. Det var kul. Och jag satt dubben. Ha! Men var gladast. Du eller Krebas? Jag vet inte. Ja, kanske dött lopp där. Leon, vad säger du om insatsen? Det var en värmningsvinnare här om inte annat. Ja, verkligen. Han såg ju väldigt fin ut inför och gör ju ett riktigt bra lopp. Frick var ändå 14-2 första tusen här och han ångade på där framme och blir ju helt överlägsen till slut. De här som stod längst bak, de kom ju aldrig riktigt in i matchen och det var ingen som kunde utmana. Capture såg ju farlig ut där, men det ebbade ut helt och... Hans Krebas, sen flytten till Bjärtorp, han har riktigt bra form på stallet och 100 000 i första pris här också. Det är nog stort och därav segergesten också. Precis. Då har vi kört lopp 4, Mårdskog och Lindqvist lopp. Här vinner Hans Krebas tillsammans med nummer 2 Ikaros di Quattro som tar sin tredje seger i karriären. Gratulera. Tack så mycket. Och välkommen tillbaka till Kalmar. Ja, tack så mycket. Det känns... Nej, man blir lite röd. Man har haft så mycket vänner här och sånt. Första gången jag kom här efter flytten och sen att man tar hem en 100 000 kronor seger och Osborn var bra som trea. Så det kändes lyckosamt resa. Och det var det som satt i segergesten. All lycka. Ja, visst. Nej, det är som sagt... Nej, det är jättekul som sagt. Det bubblade bara. Det fick ju bara gå ut. Och vad säger du om hästens insats? Ja, perfekt som sagt. Bra för start. De andra var nästan förbi, men jag körde ju vad som gick. Och sen jag drog i tuff tempo att få försöka hålla de andra borta från mig. Och sen hade jag ju ryktusen för första gången. Så jag väntade med dem in på upploppet. Så jag visste inte varför Sverige. Ja, han var bra med det i jobben, så jag visste att han kom. Men sen när man kör 14, vet man inte hur mycket det krämmer kvar. Men han bara sträckte på sig, var han ju väldigt enkelt. Så det är en jättebra häst som vi har väntat på länge och han utvecklar mer och mer. Så det är kul att han är så bra. Vad är det som har blivit bättre? Ja, han har blivit mognad och så och han har blivit mycket starkare. Han har blivit helt enkelt ett mer komplett häst. Och vad har du för tankar framöver? Ah, så det är han kommer ju starta på och jag tror säkert att han duger på V75 också framöver. Men nu kommer han ju plötsligt upp i en väldigt hög klass, eller 100 000 på, så det är ju, men nu kan det bli en klass 2 försök såklart. Han kommer att få en ljus framtid. Hur är det för dig uppe på Axevalla? Ah, tack, jättebra. Vi trivs jättebra på stall på Lema och kanonförutsättningar. Fint folk omkring mig och både jag och min hela familj, sambo och pojken Sven, vi mår jättebra.
och kommer hit ibland nu väl? Ja, det kanske inte varje fredag, men det är mig. Men det var inte så långt resa som jag tyckte det var faktiskt. Så det, jag kommer säkert tillbaka snart. Grattis. Tack Johan. Klart. Ett. Två. Kör. Stoppen har gått i eftermiddagens fjärde lopp. V4-ans avslutning. Snabb ut nummer tre, King Manifi. Invändigt nummer två, Icaros di Quattro. Sedan är det fyra, Bellsap, snabbast från bakspår. 11 Capture, som är framme som första häst i andra spår en bra bit ner. Innanför där finns 8 Vikens Energy, samtidigt som 2 Icaros di Quattro är på väg ur den första svängen. Andra ute till 9 Quiet E Wood, följt av 5 Maverick Dream. 2 Icaros di Quattro upp till kilometertiden 500 meter, avverkar dessa för sin del på 1.13 i underkant. Fjärde par utvändigt, 10 Made in Sweden. Sedan följer 14 Jero Boko. Vi har en stor lucka ner till 15 Star och Leonardo som finns 15 meter bakom klungan. Fortsatt i pigg stil, 2 Icaros di Quattro. Som drar undan i täten för nummer 3 King Manifi. Upp till 1000 meter, det handlar om V4-ans avslutning, lunchdubblens andra avdelning. Fortsatt i väldigt bra fart framme på 2 Icaros di Quattro som har kommit till varvet. Har gjort det på 14,2. Sakta men säkert fram här då. Först i andra spår inför slutrundan tar sig Kristoffer Eriksson bakom 11. Capture med sig där bakom. Mark Elias 9 Quiet Wood som följs av nummer 5 Maverick Dream. Sedan 10 Made in Sweden, 14 Hero Boko. Tredje par invändigt, 4 Bellsap, fjärde inner, 8 Vikens Energy, femte par invändigt till 6 Uddens Intro när vi är ute på den sista bortre långsidan allra sist nere i kön, 13 Sheriffen på innerspår. Det är 2 Icaros di Quattro som fortsatt drar där fram. Attacken kommer från 5 Maverick Dream som är på gång först i tredje spår. Mellan hästa nummer 11 Capture. Där bakom sitter just nu också nummer 9 Quiet Wood fast bakom Capture. När Maverick Dream går en bra långsida. Ut i dennes rygg då också 9 Quiet Wood. Strax upploppsdags, 2 Icaros di Quattro, 11 så galopperar Maverick Dream i spåren. Först in på upploppet kommer 2 Icaros di Quattro, har Capture på utsidan. Längst ut i banan så är det nummer 9 Quiet Wood som provar att förbättra sig. Inne på upploppet, 2 Icaros di Quattro leder, Capture på utsidan. Quiet Wood provar med det, 2 Icaros di Quattro som alltjämt håller ställningarna invändigt. Vi kommer att få seger för Hans Krebas tillsammans med 2 Icaros di Quattro.